allting bara funkar med Alternativ för Sverige hela tiden. Härligt. Hej alla ni som tittar live. Ni har valt att titta på Alternativ för Sveriges torgmöte före Isabella Lövins Almedalstal som hålls exakt i denna sekund. Vi konkurrerar alltså med Miljöpartiet om uppmärksamheten här och nu. Det är faktiskt ganska folktomt i Almedalen idag, men det beror alltså på att det är sista dagen och Miljöpartiet håller den, så det ökar inte direkt intresset för dagen. Och vi avrundar den här veckan med ett sista torgmöte här på Donners plats. Vi har hållit torgmöten varje dag klockan 12.00 här på Donners plats och igår även på Hamnplan klockan 15.00. Vi har alltså haft fler torgmöten än något annat parti nu under Almedalsveckan. Jag tänkte inte bli långrandig just nu, utan jag kommer tillbaka här på scen lite senare tillsammans med min vapendragare Erik Berglund. Och dessförinnan ska jag lämna den här mikrofonen till Per Sefastsson som kommer att fråga ut Olle Fälten, riksdagsledamot för Alternativ för Sverige och sitter i skatteutskottet. Varmt välkomna! Tack Gustav. Som sagt, sista dagen i Almedalen. Det blir Alternativ för Sveriges näst sista utfrågning. Gustav och Erik kommer ju sen. Och vi har ju sparat det bästa till sist, såklart, som man gör. Olle Fälten, du sitter ju i riksdagen sedan 4 år. Du kom in på ett SD-mandat. Men för de som inte följer SVT Forum live varje dag så kanske det skulle vara intressant för folk att veta lite om din bakgrund och vem du är. Ja, tack så mycket. Jag är småföretagare i databranschen, sysslar med systemutveckling sedan början på 80-talet. Innan Per var född, tror jag, nästan. Stämmer nog. Ja. Innan dess så har jag studerat på Tekniska högskolan och universitetet i Linköping. Eller studerat kanske i OTI, men jag pluggar i alla fall lite grann och engagerar mig väldigt mycket i studentpolitiken. Jag har en ett gammalt politiskt intresse. Jag har varit politiskt aktiv i olika former sedan 14-15 års åldern och medlem i Moderaterna. Mer eller mindre aktivt i ungefär 44-45 år. Jag var bland annat kommunpolitiker i Vadstena kommun, satt i kommunfullmäktige, kommunstyrelsen och även i barn- och utbildningsnämnden. 2012 så, eller 10 kan man säga, så började jag fundera på allvar vad Moderaterna var på väg när Reinfeldt och Schlingmann hade förstört Moderaterna och bildat nya Moderaterna och sprungit ifrån den gamla moderata ideologin. Och till slut så insåg jag ju att Moderaterna var inte längre mitt parti, så jag hoppade av dem 2012 och letade efter ett nytt parti och hittade SD som stämde bättre överens med min ideologiska kompass. Jag gick med då i Norrköping där jag bor och jobbade lokalt lite grann, kom in i riksdagen 2014 och har sedan dess jobbat i skatteutskottet med utveckling av skattepolitiken för SD och de frågor som skatteutskottet håller på med. Jag sitter också i Riksbanksfullmäktige och jobbar med de frågorna lite grann. Jag vill tro att det var i mars i år så hade du några hektiska dagar. Det har varit en hel ström av avhopp från SD till oss kan man säga. Men jag vill minnas att du var första av dem. Kan du berätta lite om övergången till AFS och varför du tog beslutet? Ja, det var några spännande månader faktiskt under våren. Jag var ju partirevisor i Sverigedemokraterna 2015-2017. Och hade även sedan tidigare sett hur eller ganska stora brister inom SDs organisation och hur man arbetar med olika frågor. Och det jobbade jag då med som partirevisor för att lägga fram förbättringsförslag för partistyrelsen.
vilket jag gjorde, och det föll inte i särskilt god jord, utan man petade bort mig som revisor istället för att ta vara på de förslag som jag och min kollega kom fram till. Samtidigt så insåg jag ju då att här kommer inte att finnas utrymme för mig att sitta i någon riksdagsgrupp, utan jag var helt enkelt borta ur SDs katalog av politiker redan då i november 2017, och det insåg jag ganska snabbt. Och då började jag naturligtvis fundera på vad ska jag göra istället, om det nu blir så. Och när jag fick reda på formellt att jag inte skulle stå kvar på SDs riksdagslista, så insåg jag att här finns ingen plattform att jobba vidare politiskt inom SD. Och då såg jag ingen som helst anledning att vara kvar i SD heller. Utan då bestämde jag mig för att leta upp ett nytt parti, och då kom det pigga, aktiva och ja, ett parti med drag helt enkelt, med rätt inställning. Och samtidigt måste jag också säga att SD hade ju också lämnat en del av sin ideologiska bas, kan jag tycka. Och det gjorde ju att jag kände att här fanns ett nytt parti nu då, som faktiskt svarade upp till det som jag egentligen stod bakom. Och då var det ganska naturligt att ringa till Gustav och fråga om han tyckte det var en bra idé att jag hoppade över till AFS. Och där fann vi varandra lite grann. Det är många av oss som har en bakgrund inom SD, och vi känner igen beskrivningen av partiet inifrån. Men det är inte bara organisatoriska frågor, utan politiken handlar om värderingar, om sakfrågor. Vad i AFS politik tyckte du skilde sig och var bättre egentligen i Alternativ Sveriges politik än SDs? Ja, som jag var inne på lite grann så handlar det ju lite grann om ideologi. SD har ju byggt sin politiska bana kring migrationspolitiken. Och vi har kommit så långt i migrationen till Sverige att vi måste dels sätta tvärstopp, och vi måste dels få bort eller få en stor andel av dem som har kommit hit som inte bidrar till det svenska samhället, utan istället äter upp en del av det svenska välfärden. Vi måste få dem att flytta härifrån igen. Och det är ju den frågan som AFS har gjort till sin kärnfråga, och det tycker jag är en alldeles utmärkt väg att börja återta Sverige till svenskarna och se till att vi faktiskt bygger en välfärd som fungerar igen. Så det är ju den stora ideologiska frågan. Och sen är jag inne på, jag har jobbat rätt mycket med EU-frågor inom skatteutskottet till exempel, och har ju varit med på, tror jag, samtliga internationella konferenser om ekonomi som EU har ordnat med de olika medlemsländerna. Och den utveckling jag ser under de här konferenserna och i övrigt EU-material som kommer fram till skatteutskottet som vi har behandlat och på andra ställen, där ser man ju en tydlig utveckling mot att EU håller på och bygger upp en egen skattekompetens. Man jobbar stenhårt för det. Och det är det sista spiken i kistan för det nationella självbestämmandet för medlemsländerna. Och där måste vi sätta ner foten rejält. Och det intressanta är ju att i skatteutskottet har vi varit ganska så eniga samtliga partier kring den frågan. Men liberalerna har ju börjat svaja. Man har ju börjat till och med börjat officiellt prata om att vi behöver utveckla EU till en mer federal och överstatlig organisation. Socialdemokraterna har också börjat svaja nu när Stefan Löfven på olika konferenser bäddar för en fortsatt ökad invandring av olika delar. Inte minst att vi ska ta en del av dem som inte har asylskäl i Tyskland och ta dem till Sverige. Det är ju fullständigt hål i huvudet. Varför skulle de ha asylskäl i Sverige när de inte har det i Tyskland? En annan fråga som jag tycker är jätteviktig, det är ju just det här med skattepolitiken, där
SD faktiskt håller på att tappa greppet också. Eller rättare sagt, man har aldrig tagit greppet om skattepolitiken. Vi fick faktiskt, vi som sitter i skatteutskottet, eller satt i skatteutskottet för SD, jag och en till, i uppdrag för ett år sedan att bygga upp en grund för en skattepolitisk avdelning i SDs valmanifest som man skulle presentera. Och vi jobbade ganska hårt med att ta fram det här underlaget, och samma dag vi skulle presentera det för verkställande utskottet så får vi ett sms där det säger att nej, vi ska inte ha med det här. Vi ska inte ha någon skattepolitik i vårt valmanifest. Och det är fullständigt hål i huvudet. Skattepolitiken är enormt viktig, även om den är tråkig ibland, så är den enormt viktig för alla andra politikområden och helt avgörande för att samhället ska fungera. Så där hittade jag ju också väldigt många bra synpunkter i Alternativ för Sveriges partiprogram. Och som stämde väldigt väl överens med det som jag tycker och som jag har jobbat med för att SD ska driva. När du bytte parti till Alternativ i Sverige, då var du till början med själv och en egen grupp så att säga. Sen fick du en sällskap av en till, och nu är ni tre riksdagsledamöter som har gått över till Alternativ i Sverige. Det är ingen jättestor riksdagsgrupp. Hur ser du att ni har påverkat i riksdagen trots er ringa storlek, får man säga ändå? Ja, det är ju jätteintressant. Vi har ju som sagt var förökat oss genom delning, höll på att säga, en i veckan från den 15 mars och framåt. Och vi har ju jobbat tillsammans väldigt bra. Vi har byggt upp en samarbetsklimat som fungerar fantastiskt bra. Vi har våran pitbullterrier Jeff Ahl som jagar de andra politikerna. Vi har Mikael Jansson som har jobbat och är väldigt insatt i försvarspolitiken och driver de frågorna på ett föredömligt sätt. Och jag har jobbat ganska mycket med skattefrågorna och skrivit ganska många motioner och haft debatter kring det utifrån regeringens förslag då som har kommit fram. Så att vi har kompletterat varandra, vi har haft mycket diskussioner och byggt en bra grund för ett fortsatt samarbete, tycker jag. Jag tror till och med ni har gjort mer än SD på de här månaderna, det stämmer. Ja, det får väl andra avgöra, men en del säger det. Om vi ska runda av det här, om du får chansen nu att berätta om de frågor du verkligen brinner för, som du vill fortsätta verka för, vilka skulle det vara? Ja, det är två saker kan man säga. I första hand så skulle jag vilja jobba med att vidareutveckla ett nytt skattesystem, vara med och bygga ett lag som kan arbeta fram grunderna för ett helt nytt skattesystem som bygger på en platsskatt som finns med i partiprogrammet, som kompletteras med ett rejält grundavdrag för att inte ställa till det för de som har de allra lägsta inkomsterna. Harmonisera skattebaserna. Vi har idag ett jättekomplicerat skattesystem som innebär att, ja, hur ska man säga, skattesystemet bidrar idag till att öka skattefifflandet, och det är en viktig bit att arbeta bort, och därför behöver man harmonisera skatterna så att inkomst av tjänst och inkomst av kapital borde vara exakt detsamma. Gör vi det på det viset så kan vi slopa 3:12-reglerna som för företagare, som de som är företagare vet är enormt komplexa och kostar mycket pengar i administration att hantera. Och så kan vi bygga ett nytt skatteslag eller inkomstlag för företagare som också är platt men några procent lägre än för andra typer av inkomster. Och det skulle kunna motiveras genom att man vet idag att småföretagare framför allt, och ju mindre desto tydligare, tar ut lägre inkomster ur sina företag än vad man skulle göra om man var anställd för att utföra samma arbetsuppgifter. Och där vi måste bygga skattesystemet så att det blir intressant att bygga företag, utveckla sina företag. Det är där arbetstillfällena växer i småföretagen, och det är de som måste
komma in och skapa den nya sysselsättningen som vi så väl behöver. Så att det skulle jag vilja jobba jättemycket med. En annan fråga som jag har försökt att bygga upp grunden till ett nytt politikområde inom SD, det handlar om finansiell stabilitet och hur vi jobbar med det. Och det kommer ju sig av mitt engagemang i Riksbanken om. Och där handlar det ju om att bygga politik som gör att arbetet med att säkra betalningssystemen, penningvärdet och så vidare fungerar på ett bra sätt. Idag har vi tre olika myndigheter som sköter de här frågorna, olika delar av dem. Och det har visat sig att man har väldigt svårt att samordna sina ståndpunkter i olika frågor, vilket till och med har lett till att man har stått och råskällt på varandra. Och det känns inte som att det är en bra grund för stabilitet. Så därför har jag utvecklat ett förslag till hur man ska organisera om den basdelen av arbetet så att man tvingar de här myndigheterna att utåt sett ha en gemensam syn på det finansiella läget och grunderna för vilka åtgärder man ska göra. Och sen finns det mängder av saker där utanför också. Men det är en fråga som jag brinner för och som jag tycker är väldigt spännande. Ja, intressant. Intresset för Alternativ Sverige har varit jättestort den här veckan. Jag såg Gustav Kasselstrand, partiledare, hade en intervju nyss, men han ser ut att vara klar. Så att med de orden tycker jag vi tackar Olle Fälten och välkomnar Gustav Kasselstrand och Erik Berglund upp på scen. Tack så mycket. Nu blir det någon slags informell kokt groda här på scenen. Precis. Ja, det blir det. Ja, men det blir ju det. Jag skulle säga... Nej, jag tar ordet här. Kör hårt. Vad skulle du säga? Nej, jag kom av mig nu så nu glömde jag bort det. Nej, men jag tänkte på det. Vi har ju föregåtts av feministiskt initiativ varenda dag. Och det är ju inte särskilt behagligt att stå och vänta på att de ska bli klara. Men nu är de äntligen borta här från Almedalen. Jag tror att efter det här valet kommer de slutgiltigt vara borta från den politiska scenen. För Gudrun Schyman, alltså hon borde redan vara förtidspensionerad. Men hon kommer sentidspensioneras när vi tar plats i Sveriges riksdag. Ut med feministerna, in med nationalisterna. Exakt. Nej, men faktum är ju att... Alltså, vi talar oss ju varma för hög energi i Alternativ för Sverige, men... När de enda som matchar, eller de som är närmast oss energimässigt är Gudrun Schyman och Feministiskt initiativ. För de höll ju ändå igång alla dagar utom idag. Och hon är närmare 80 bast då? Ja, alltså jag har tappat räkningen, men det är liksom... It's just over. Ja, visst. Hon har ju mer energi än våra övriga partiledare. Ja, i allra högsta grad. Men hon är ändå falnande jämfört med hur det var för några år sedan. Så att, ja. det, konkurrensen är inte direkt mördande. Nej. Mellan partierna. Men som sagt, nu är vi här sista dagen och feministerna har kapitulerat. Mm. Andra partier har kapitulerat också. Ja, de gjorde knappt ett försök ens när de hade sin uttalade dag. Vi tog ju allas dagar i besittning och körde över marknaden, som jag ser det. Ja, också. Vi har ju också valt att på olika sätt synas. Dels med torgmötena, dels med våra morgonsvep. Som vi har fått acceptera när vi har vaknat på morgnarna och sätta tänderna i varje nytt parti som har haft sin specifika dag. Vi har poddat groda och vi har gått igenom alla partiledares tal i ett eftersnack, en livesändning som vi har livesänt efter varje partiledartal. Mm. Så att det och finns... Så kuppade vi SVT Opinion igår. Ja, såg ni? Ja, vi säger. Tack. Alltså var det? Jag skulle säga det att alla profiler... Great minds think alike! Ja, nej, men alla profiler är ju stofiler. Det är Belinda Olsson, hon tog väl över SVT Debatt 2008 eller någonting. Ja, alltså, det är sånt. Oerhört gammalt. Hon har kört det i botten och har kört svensk samhällsdiskurs i botten. Men ändå är hon, ja, hon körde ju SVT Debatt i botten. Det spårade ju fullständigt. Ja. Och då när konceptet hade spårat ur så mycket så kom man på nu måste vi ju göra någonting här. Men istället för att byta ut Belinda Olsson så bytte man namn på programmet bara och döpte om det till SVT Opinion och trodde att det skulle bli bättre. Ja, hon är ju Sveriges kanske mest effektiva vänsterfanatiska opinionsbilderska. Mm. Eftersom hon har fått härja fritt. Den här boken Fittstim någon gång på 90-talet om hennes feministiska kamp. Vi får varna känsliga tittare för en bok helt i klass med Brott och straff och Anna Karenina och Utvandrarna och andra stora epos. Ja. Processen av Kafka. Ja. Vad du säger om Jimmys tal igår då? Trött. Trött? Trött. Ja, jag stör mig främst på det här att han... Om du, han
han har ju en teknik där han liksom går fram och tittar på podiet så här, när man ska säga. Och sen så tittar han och säger, ja, det här ska jag säga. Och så slår han ihop sina händer och så gör han så här. Svajven. Och så tittar han upp. Svajven. Och det, jag stör mig på det där. Ja, vi ser. Vilken invitation alltså. Ja. Vi vill ha en krogshow med Erik Berglund någon gång. Ja. En stor uppare här. Snål, en sån här buskis. Ja. Men jag tycker att det här argumentet som han presenterade om att ja, de säger att vi är inkompetenta, men de är ju minst lika inkompetenta, för de hade Mona Sahlin som utskottsuppförande. Det tycker jag faktiskt är ett väldigt dåligt argument, för två fel är ju inte ett rätt. Nej. Och om Mona Sahlin är benchmarken för vad som är acceptabelt eller inte, då framstår alla riksdagspartier som otroligt kompetenta och potentiella Nobelpristagare. Men om man istället har en benchmark som är någon annanstans än Mona Sahlin, då blir ju frågan om Stefan Löfven har... till exempel. Ja, precis. Jo, han är inte under och klarhet jämfört med Mona Sahlin, absolut. Men jag tänker ännu större. Men man måste ju våga ställa krav på partier, naturligtvis. Och då menar jag riktiga krav. Vi ställer ju krav på företag om vi köper produkter av dem, men från partier så accepterar vi någonstans att partier inte levererar det vi vill ha. Och så finner vi oss i det för att partierna har monopolställning eller oligopolställning när de har bildat någon form av kartell med decemberöverenskommelsen mellan varandra. Men vi måste ju som konsumenter i politiken våga ställa krav på våra politiker och se till att de faktiskt levererar och att de är kompetenta att fullgöra sin uppgift. Det är en självklarhet, och det gäller ju naturligtvis även journalisterna. Vi måste våga konfrontera journalisterna med deras uselhet och att de inte vågar konfrontera politikerna. Då måste ju någon göra det. Och jag tror att det är någonstans där som... För det här har väldigt många förstått nu. Någonstans där har du hela framväxten av alternativa medier. På internet, poddar, allt det här. Alltså ett samtal som börjar leva, eftersom det etablerade samtalet i Sverige mellan politiker och journalister, det levererar inte. Alf Svensson kan sitta och säga att han börjar gråta när Jimmie Åkesson säger att han inte vill ha mer flyktingar. Inte behöver mer flyktingar. Och få medhåll, få sympati av Anna Hedenmo. Ja. Det borde ju någon säga, men herregud. Börjar du gråta för att Sverige ska minska invandringen? Av glädje då? Nej, men det är ju rätt också. Äntligen! Minskar invandringen. Ja, nej, men så är det ju. Alltså, Alf Svensson är tyvärr också ett sånt där levande bevis för att alla profiler är stofiler. Jag tycker inte illa om honom. Tvärtom, jag tycker om Alf Svensson. Men jag börjar gråta när du börjar gråta, Alf. Därför att det är ju pinsamt att man tar en 80 år gammal man och tvingar honom att torgföra Kristdemokraterna att de inte klarar av att göra det själva. Jo, men det blir ju det med den här... Ja, men det blir ju det. Med den här politiskt korrekta catwalken som Almedalen är. Och nästa man till rakning, nästa man ut på catwalken. Och sen ringer man in Alf Svensson och säger, nu är det dags för dig också. Och här har du manuset du ska läsa upp, och vi lovar att applådera inför dig, journalister och politiker, på den här catwalken. Men vi andra som är utanför den här scenen, vi tycker bara att det är patetiskt. Ja. Och att han då tvingas sätta sig i tv-soffan, i tv-stolen, och prata om unken nationalism. Ja, men alltså, Alf Svensson... Det finns ju något djupt unket över vår journalistkår som utnyttjar en gammal man på det här sättet. Alltså, Alf Svensson tror ju att Sverige är bullerbyn, och invandraren som möjligen kommer hit är ungen från nästgårds som inte har fått kvällsmat. Mm. I själva verket är det ju så att Sverige har ju blivit världens asyleldorado. Varenda människa som kommer hit och säger, hej, jag är den sista mohikanen, för att ta med tjocka släkten, får omedelbart uppehållstillstånd. Så makabert har det ju blivit. Ja. Jag håller med. Ja. Börja gråta nu. Ja. Men vad säger du själv då? Du höll ett tal här i Almedalsveckans inledningsskede. Det känns som väldigt länge sedan, men det är bara en vecka sedan. Men du höll tal på första dagen. Exakt, ja, det var roligt. Det var nervöst, men jag tror att jag har bara fått positiv respons. Jag kan också säga att alltså den, inte energi som vi har hållit, den har ju varit osvikligt hög, men alltså den energi man möts av motståndare visar att man blir tagen på allvar, och vi har ju verkligen fans. Alltså, vi har ju riktiga aktivister. Flera av dem står ju här ute, och jag tycker att ni ska applådera er själva, för att ni är Sveriges framtid. Det är inget uttal om saken. Och jag kan säga att man blir så oerhört positiv och optimistisk och hoppfull verkligen när man möts av så många stolta svenskar som vill göra och ge allt för att rädda det här landet. Och jag kan säga att det är precis som du säger, att det är inte sista chansen, det är första chansen att rädda Sverige. Mm.
absolut första chansen. Och vi kommer att ta den här chansen, sanna mina ord. Det är, finns ingen hejd på vad som går att åstadkomma i det här landet om vi bara drar åt samma håll. Nej, men det gör ju inte det. Nej, men det gör ju inte. Och jag vill säga till alla er som har engagerat er i Alternativ för Sverige och som anmält er som aktivister och ni som har varit här under veckan att ni ska vara stolta över er själva. Ni tillhör vårt... Våra stöd, eller ni tillhör våra fronttrupper, men jag skulle säga att Sverigedemokrater, de gillar ju oss, också oss. Men de är ju mera stödtrupper nu som lite i det fördolda kommer fram till oss och tar emot flygblad och säger att ni behövs och ni har den politik som vi behöver. Många av dem kommer ju att gå över till oss och bli helt öppna med att de sympatiserar med Alternativ för Sverige. Men det finns väldigt många i Sverigedemokraterna nu som inte har vågat komma ut ur den politiska garderoben och säga att de faktiskt öppet stödjer Alternativ för Sverige. Men vi märkte ju det igår att när vi delade våra flygblad inför Jimmys tal, de gick ju åt som smör i solsked. De tog ju slut till och med. Dels flygbladen från Återvandringsverket och dels flygbladen från, direkt från Alternativ för Sverige. Så att vi fick ju enormt mycket ryggdunkningar av olika sverigedemokrater. Och ni är varmt välkomna till Alternativ för Sverige, ni som är kvar i SD och fortfarande tvekar. Ni är varmt välkomna, vi kommer ta emot er i vår gemenskap. Men ett extra tack till er som är här, som redan tidigt såg att det finns ett behov för Alternativ för Sverige och som tog det klivet in i Sveriges riktiga oppositionsparti. Ni är riktiga hjältar och jag vill bara säga tack för att ni är här och allt ni har gjort för oss under veckan. Stort tack. Stort tack. Ni leder utvecklingen. Ni är pionjärer. Ja, men så är det ju. Varje politisk rörelse behöver ju ett avantgard. Så är det. Och vi är ju Sveriges politiska avantgard nu över hela linjen. Jag tror att när vi väl har tagit plats i riksdagen så säger jag som Ian Wachtmeister sa: efter det här tror jag aldrig mer politiken blir vad den har varit. Men han sa faktiskt det om Ny Demokrati. Och tyvärr så det höll ju på att bli så. Sen började de bråka internt och så rasade hela projektet ihop. Men det kommer inte ske i det här fallet. Utan vi kommer att stöpa om inte bara riksdagen utan alla institutioner. Och sen kommer vi förändra hela sättet på hur man bedriver politik. För det, alltså alla strukturer är ju förstelnade och förmossade av de här stofilerna. Ja. Nej, alltså så är det. Allting, alla stora framsteg, allting har ju någon gång börjat med ett enda steg. Allt ifrån stora företag till stora partier eller stora förändringar i vår värld börjar ju någonstans ifrån. Och man kan inte räkna med att få 40% direkt, men vi kan få det på sikt. Men då krävs det att vi får våra första 4% också. Så våga tänka framåt. Våga tänka långsiktigt. Sverige står inte och faller med det här valet, utan vi måste tänka på vad vi har för utgångspunkt framöver också. Det är ju en strid om Sverige som kommer att pågå i decennier, kanske i cykler framöver. Så långt måste vi tänka. Det tänkesättet har man i Ungern. Där pratar man inte om mandatperioder hit och dit, utan då pratar man om sin historia och sin framtid långt bakåt och långt framåt. Det mindsetet måste vi ha i Sverige också. Exakt. Kan man också fundera kring, för det första kan man aldrig, alltså en röst på det du själv tror på är aldrig bortkastad. Det är det första man ska komma ihåg. För det andra är det ju så att vi kommer in i riksdagen, men för det tredje måste man även tänka så, för jag har diskuterat det här med många oroliga kristdemokrater och alla säger mellan skål och vägg att jag tror faktiskt inte att vi kommer in. Men jag måste nog ändå stödja det här partiet för att det finns ju ändå en allians och man betänker de rödgröna och så Sverigedemokraterna och ett nytt block. Och då kan jag säga så här, vi är ju ett fritt parti. Vi är ett nytt parti. Vi kan göra mer med 4% än vad Kristersson kan göra med 25%, än vad Jimmy Åkesson kan göra med 25%. Vi är inte uppbundna av allianser, utom en enda allians. Alliansen med svenska folket, det är vår allians. Ingen annan allians är relevant överhuvudtaget. Och därför kan vi gå rakt in och köra fullskalig politisk gerillakrigföring i Sveriges riksdag. För vi behöver inte göra några hänsynstaganden till journalister, till tjänstemän, till andra politiker, till andra rörelser. Utan vi kan jaga alla. De kommer att anpassa sig till oss, inte tvärtom. Och vi är redo att höja insatserna hur mycket som helst. För vi tror på våra kort och vi spelar våra kort. Ja, vi tror på våra kort och vi gör det här för Sveriges skull. Det har jag upprepat flera gånger. Det enklaste hade varit att bara lägga sig platt och låta de andra partierna köra landet i botten. Men det tänker inte vi göra. Vi gör det här för Sveriges skull. Vi skulle alla kunna göra någonting helt annat. Men det handlar ju till syvende och sist om att kunna skapa ett bättre land för våra barn och våra barnbarn. Det perspektivet måste vi ha när vi bedriver politik. Jag vill säga till alla som undrar också vad som händer nu. Jo, vi åker hem, men vi tar inte semester som de andra partierna. Utan det första vi gör när vi kommer hem, det är att börja organisera vår valrörelse och planera färdigt den stora torgmötesturnén som vi kommer hålla över hela landet. Så att ni kommer att träffa oss
precis överallt i Sverige, från norr till söder, från öster till väster. Alternativ för Sveriges budskap kommer att gå som en budkavle genom hela vårt land. Bravo! Mer information är det färdigt. Så de planerna finns. Ha förtröstan, den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Så är det, och ni kommer inte behöva vänta överhuvudtaget, för vi börjar redan när vi har klivit i land i Stockholm. Mm. Så är det. Jag vill tacka dig, Erik, för ett fantastiskt samarbete, som alltid. Tack själv. Jag vill tacka alla er som är här, och framförallt vill jag tacka alla er som har kollat live hela veckan. Tack för att ni har varit med och kommenterat och gillat och delat och spridit budskapet om Alternativ för Sverige till era nära och kära. Tack till allihopa, så ses vi snart igen. Ha det bra nu. Ha det bra där hemma. Vi hörs och ses.